Var det gott? Mm. Vad smakar det då? Bara choklad. Om du vill veta hur man gör, kolla här. Hallå, välkomna till mitt andra avsnitt av YouTube. Woho! Idag ska vi göra någonting som jag inte har gjort förut. Vi gör det tillsammans, vi hoppas det blir gott. För jag tänker så här, gott plus gott plus gott måste ju bli jättegott, eller hur? Så idag blir det peanut butter kisses heter det. Och det är ett amerikanskt bakverk som man kanske avslöjar som namnet. Och det är egentligen en vanlig kakdeg som är fylld med jordnötssmör. I vanliga fall så formar man den som kakor och så sätter man i en chokladknapp i efter precis när de kommit ut. Men idag ska vi göra det lite extravagant så det blir som i en långpanna som är modernt gör nu. Allt ska vara i långpanna. Men vi gör de här peanut butter kisses choklad. Vi gör den alltså i långpanna och vi trycker ut kakdegen. Vi fyller med massa dumle, lite mer jordnötssmör. Och så toppar vi med en brownies med skjuts in i ugnen. Mm, hur gott kommer det bli? Bam! Så nu kör vi. Så här. Glöm inte sätta på ugnen på 175 grader. Vi börjar med att hälla i socker och farinsocker, smör och jordnötssmör. Och med tanke på hur bra det gick för mig förut så har jag börjat mäta upp innan. Men i den här är det i alla fall 135 gram socker och 90 gram farinsocker. Och för er som tycker att farinsockret alltid blir klumpigt, förvara det i kylskåpet. Så smidigt, håller sig alltid så här mjukt och lätt att mäta upp. Så, socker har vi i med... Ska vi se, jag tror att det var 170 gram jordnötssmör. Och jag använder ett ekologiskt saltat är det nog, men det är inte något socker i. Utan oftast tycker jag att liksom när man bakar med jordnötssmör så är det liksom allt annat väldigt sött. Vilket gör att allt blir kanonsött. Vissa tycker det är svingott, kör på det. Jag föredrar att ha den osötan. Ska vi se, då. Och så smöret då, 115 gram. Så. Så nu får det här stå och röras i 10 minuter. Just det. Medan den här får stå och köra 10 minuter så börja med browniesmeten. Så smält 150 gram smör på spisen. Och så låter ni svalna. Medan den här går så kan ni också mäta upp sockret och kakon tillsammans med vaniljsocker. Alltså doften hörni. Doften. Mm, jag älskar jordnötssmör. Så, efter 10 minuter så knäcker jag ett ägg i ett glas för att dubbelkolla att det inte kommer in en skal och sen häller jag i det lite försiktigt där i och sen så rör jag på igen så får det blanda ordentligt. Då kan vi dra loss lite. Så. Få med så mycket som möjligt. Så.
Kanon. Kanske ska ta någon större än den här. Så där. Man lyfter ner den här. Då ska vi se här. Vi har haft i socker, farinsocker, jordnötssmör, smör och ägg. Vetemjöl. Bakpulver. Vi har haft i 230 gram vetemjöl. Och så ska vi ha ungefär en halv tesked bakpulver. Och sen ska vi gå i med typ en trekvarts bikarbonat. Så. Ska vi blanda runt det där lite. Så, blandar vi runt lite. Så. Jag gillar att ha en Wettex under. Fin och fräsch den var. Så. I med mjölet. Blanda runt tills vi får en deg. Förhoppningsvis inte fullt så mycket mjöl som jag hade i mina browniekakor här som jag bakade på Instagram live för ett tag sedan. Så. Det här skulle jag kunna egentligen ha låtit KitchenAiden göra, inser jag ju. Men det är kul att jag sa för hand också. Så. Nu har vi fått ihop en härlig liten deg. Gör vi så att... Så, ställer vi den där. En liten form, den här är ungefär 15x20. Tipset jag gav er i förra YouTube-klippet. Så många verkar faktiskt ha ganska bra koll på. Kul nog. Kanske var jag faktiskt på bollen. Jag knyggar hur som pappret för att det ska bli lättare att forma. Hur många gånger har jag inte stått och varit på och försökt forma? Helt i onödan. Eller onödan, men... Det här är ju så mycket lättare. Blöter man pappret blir det ännu lättare. Men då finns det risk att deg och allt blir blött också. Det har jag ingen lust med. Så. Trycker vi ut degen. Skräm lite ur mig bara. Så. Någonting. Så ser den ut. Ställer man åt sidan så länge. Då sätter vi igång med browniesmeten. Jag har smält 150 gram smör. Och sen låtit det svalna av i ungefär 10 minuter. Jag gjorde ju så att jag drog igång första delen av kakdegen och då smälter jag smöret samtidigt och sen hinner det då stå svalna. Så nu då går vi i med socker och kakao som jag har blandat och det är 270 gram socker och 67 gram kakao. Som jag blandar runt tillsammans med smöret. Så. Se också att låta bryna smör för att få lite extra så här dimension till browning. Den blir lite nötigare och lite härligare. Sen ska vi ha i 2 ägg.
Om ni hör några barn som skriker i bakgrunden är för att de är badar. Så, då drar vi i 2 ägg. Vispar ordentligt. Det ska liksom inte vispas för mycket, för en brownie vill man ju liksom inte ska resa sig som man kanske vill med en kaka. Brownie vill man ju ska bli så lite härligt seg och krämig. Vi ska också gå i med en kryddmått salt. Salt förhöjer alltid chokladsmaken. Klassiskt husmorsknep. Vi ska också gå i med 2 teskedar vaniljsocker. Så. Blanda, blanda, blanda. Alltså, vem älskar inte choklad? Så. Sådär. Sist men inte minst en liten gnutta mjöl. 75 gram ungefär. Ja, lite mer än en deciliter. Typ en fjärdedel. Blanda runt. Blir en härlig brownie. Sådär. Så. Där någonting, då har vi den. Då tar vi den. Tar vi tillbaks kakdegen. Simmar du bild? Dumle. Vi ser hur många det blir. Vi duttar i några stycken här. Man måste ju se till liksom att det finns en i varje munsbit, så att man kan liksom inte ha, man vill inte lägga dem så här för tätt, men samtidigt måste man ju ha ganska tätt. Så där. Nu ska vi se. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. 25 dumlekolor. Och sen tänker jag ju som så här då. Ännu mer dekadent. Vidare i ännu mer jordnötssmör. Mums. Så jag liksom pillar ner det lite här och var. Så får man liksom se vem det är som får smakexplosionen av jordnötssmör. Undrar hur det skulle bli om man drog i liksom lite marshmallows i det här också. Alltså färdiga liksom. Eftersom man sänder på browniesmeten så tänker jag att då kommer de ju liksom inte åtminstone alltså brännas. Sen är det ju då frågan om de blir hårda eller om de blir liksom mjuka. Eftersom den här ska ändå vara inne i ugnen en sådär, ja, men runt 20 minuter tror jag att den kommer behöva. Så, kanske ska bara smeta ut lite så här. Ja, det gör vi. Smetar. Så liksom alla får lite extra jordnötssmör. Det är man ju värd. Så där. Så. Tada. Kanon. Då drar vi på browniesmeten. Så där. Fy fan, alltså det här måste bli så gott. Tänk om det blir äckligt. Vad gör jag då? Så. Nej, hörni. Gott plus gott plus gott. Måste bli jättegott. Något annat finns ju inte. Så där, nu ska vi se. Så. Smetar vi på ett jämnt här nu. Kakan är färdig. Dags att köra in den i ugnen på 175 grader över- och undervärme.
i cirka 20 minuter. Vi får se liksom hur det tar sig, men ungefär 20 minuter beroende på ugn. Och ja, i mitten. Nu kör vi. Det var perfekt att stoppa in den i 20 minuter. Det blev smaskens.